Fan, jag har mojo! Det är så coolt det här fisket alltså! Ja, ja det! Ja! Fan vad roligt! Tycker vi tar en till. Varmt välkomna till ett nytt avsnitt av I båten med Giga.nu. Ett lite annorlunda avsnitt idag. Ni ser mig i rutan istället för Björn generellt. Vi ska inte fiska gädda idag. Vi ska fiska abborre. Och vi ska fiska abborre med en god vän till mig som är ett av de kanske mest up and coming namnen inom abborre-Sverige. Med två härliga varumärken som han representerar. Pelle Sett. Tja. Mr. Lure Fans och Bite Oblique. Hej gubben! Yes, tja. Fan vad roligt det här ska bli. Ja, grymt kul att vara här. Du var väderansvarig. Jag tycker att du har lyckats ganska bra redan nu. Ja, jag tror vi har bra förutsättningar idag. Det är fortfarande. Det är i slutet på augusti. Vi har 19-20 grader i vattnet. Lite, ja, vad säger man? Eftersommarsfiske. Sen har du ju lovat en kilosborre. Alltså, ja, jag tänker det. Liksom, går man ut sådär och säger det, då har man någonting att leva upp till. Och det gillar jag. Sen är jag ju jättfiskare, så lycka till. Nej, men vi ska nog kunna lura upp lite. Hur svårt ska det vara? Nej, skämt åsido. Det ska bli fruktansvärt spännande. Jag fick en instruktion utav Pelle. Och det var ta med dig båten och ta med dig 2 rullar. Och i handen så fick jag nya abborrfemmansspön som ska bli sjukt roliga att testa. Ja, och det är jättefina spön, men det tycker jag fan vi tar lite senare för nu måste fiska. Ja, det hoppar jag överallt så att vi kör. Vi kör. Vad är det där för något? Jag vet ju vad det där är, men berätta för tittarna. Vad håller du på med just nu? Alltså de som inte vet ju så förra året så släppte vi ett chatterbait och våran blade-jig. Som fiskade sjukt bra förra året och ja, de som inte har testat sig borde testa. Det är alltså en jigskalle. Fram på jigskallen har man adderat ett blade, alltså ett blad som trycker vatten. Så när du tar hem den så pushar det här vattnet, skapar både vibrationer och flash. Och det som är coolt med de här också det är att när du fiskar dem hemåt, då fiskar de som man säger. När du droppar eller kanske gör ett vevstopp, då fiskar de även i droppet. Så de fiskar neråt. Så det är ett bete som fiskar hela tiden. Och funkar så länge skulle jag säga det är bra i vattnet. Men det finns folk som har fiskat bra på det på hösten också. Till den så adderar vi en liten avklippt tiny här då. I färgen Aurora Smoke. Så då får man säger att man har det som trailer. Som man sätter på den bakom. Och det sätter man på exakt samma sätt som man sätter på en jigskalle. Då får man en fin bakdel också. Och där kan man liksom laborera om man vill köra en kräfta, man vill köra en mask. Men jag tycker att en shad-jig är det bästa. Så blir den då. Så den ska du fiska med. Okej. Och jag får göra det lite roligare idag då. Så vi är ute och fiskar abborre och Jakob är ju gäddmaster himself. Så jag tycker vi kör minuspeng på gäddor idag. Så vi gör en liten rolig twitch på det här. Björn var och fiskade med sin grabb en gång. Ja. Vi garvar oss här fortfarande. Som fiskar gädda. Och då är brax minuspoäng såklart. Ja, det är klart. Så kör man en tävling. Och Adrian vann. På att blanka. Ja, det är helt rätt. Så det var 0 minus 1. 0 minus 1. Det som är roligt, du är ju Mr. Perch med hela Sverige numera. Ja. Men jag vet ju att du är en gäddfiskare i grund och botten. Ja, alltså
så är det. Alltså jag är väl en så här traditionell sommarfiskare från början med vänner och jag är uppvuxen i Södertälje, så vi har ju Mälaren och nära till hands till havet också, så sommartiden så blev det samma sak där. Man fiskade lite allt möjligt, lite gös, gädda och abborre då. Men spelat hockey en del som tog väldigt mycket tid. Och då kom fisket i skymundan. Sen ska vi säga när jag drog ner på hockeyn och ville ha något annat att hålla på med, då låg det väldigt nära till hands. Och då började jag faktiskt gå all in på gädda. Så fiskade gädda med en kompis från Gnesta då, Johan Malm, som vi körde ihop och vi tävlade lite och tyckte det var kul. Men sen blev jag lite, nu har det hänt jättemycket på gäddbiten, men jag var lite sådär, jag vill till något mera. Och det krävdes egentligen ett pass med bra abborre för att jag liksom kände att fan alltså, här kan man göra det här. Och sen snörde jag in på YouTube och på bassfisket och började hitta liksom så. Och sen var ju jag körd och bytte då. Sen fiskar jag, ska jag säga, kanske gädda 2-3 gånger om året. Men då är det kanske någon tävlingsformation med lite roligt inblandat. Lite roligt. Lite mer specifikt där. Kanske en kall. Alltså, men bara en. Det är inga SM utan det är... Nej, då är det så. Men vi brukar placera oss bra faktiskt idag. Ja, för vi har en lokal tävling hemma som är gädda. Och den brukar vi vara med i. Så hoppet är inte ute än? Nej, hoppet är inte ute än. Men det är kul. Alltså jag kan ju, speciellt när man ser era produktioner och allt det här. Alltså man får just huggen är ju speciella på gädda och liksom så att det finns ju den charmen kommer man ju aldrig släppa heller, att det är fan bra nyp. Bra Jakob. Nej. Det där var ju ett bra hugg. Då står de här. Jag säger så här, jag vet ju att du var ett stort löfte i hockeyn. Pappa har varit jävligt duktig hockeyspelare. Jag vet att som det många gånger är, när saker och ting började komma till en, vad ska man säga, till en kulm där du började vara framåt 18-20, så kom det en massa skador som det tyvärr många gånger sker för talanger. Hur blir transitionen till fiske och hur slutar det med att du jobbar med fiske heltid? Ja. Det är ju inte du målare i grunden, inte? Ja, jag är faktiskt traditionell lärlingsutbildad av min pappa. Okay. Och det vet vi alla hur det kan vara. Det var tufft alltså. Alltså man tror inte det, men när man är yngre då lyfter man speciellt på sina föräldrar. Alltså det är ju lag och de har alltid rätt och de kan bäst och sådär. Och det är inget lätt att gå som lärling hos för oftast så har man, och det var ju lite samma sak som med hockeyn där, alltså det ställs krav och nu ska man väl inte bara liksom säga att jag var någon supertalang liksom, men jag hade väl nog rätt mycket liksom för att kunna lyckas och gjorde ju den vägen man ska göra innan man fick massa skador och sånt. Sen var jag väl ingen Dahlin liksom, eller liksom så, men man hade i alla fall för att kunna kanske tjäna okej med pengar på hockeyn. Men nej, så jag målade och gjorde det ett tag och kände väl liksom att är det här jag vill hålla på med? Är det här som jag ska hålla på med hela livet? Man tittar på sin farsa som sliter och man jobbar hårt och man pajar knän och rygg och sånt. Och sen har jag ju en av mina bästa vänner, Jonny, och hans bröder hade ett företag som höll på med panel-PC-datorer och fabriker och kontor i Kina. Och Peter då, som är vd, han som jag fiskar mest med,
Han är ju gammal fiskare också, ska man väl säga. Han fiskade och jobbat på Berras. Gamla Berras när han hade den uppe i Stockholm. Back in the days. Jobbat med Sandahl där liksom och haft Trumman som butikschef. Så han har ju gjort hela den biten. Så det var inte svårt att få med honom då. Liksom så här, att vi skulle börja köra lite fiskegrejer och så. Så du sålde in en idé? Jag sålde in en idé. Först var Peter lite så här, du vet, han hade fullt upp med det ena. Men ju mer liksom, vi började 5 schyssta grejer och då kunde inte han, alltså det är ju så, fiskare är ju, det är helt sjukt hur vi, så in i helskotta liksom. Och det beroendet har man väckt en gång som fiskare. Alltså just, det är svårt, får de chans så tar de den liksom. De är på petar. I början var det liksom som en hobbynivå. Vi gjorde inte mycket på de första 3 åren. Det jag tog hem sålde jag ut till er och till lite andra butiker. Och det tog slut och ni ringde och fan, vill ha mera? Och då, nej men det är slut. Fan. Ja, det här är liksom, det är ingen, jaha, du vet, får vänta till nästa år. Så. Och där någonstans så, fan vi kanske kan göra det här. Så då fick jag ju sälja in det en gång till Peter dem och säga, kan inte jag, för jag hade lite andra uppgifter på jobbet och jobbade lite med personal och vi höll på med lite andra e-handelsgrejer. Och de köpte det och sa att nej, men vi satsar 3 år, ser vad det händer. Och det här är år nummer 2 då. Förra året var första året och nu är det nummer 2. Det går uppåt, så det är kul. Ja. Mäsk. Ja. Fin borre. De är ju vackra fiskar. Ja. Första bladeborren. Fin. Ja, jättefin. De är ju supervackra. Ja. Fina färger man. Vad säger vi? 1,5 kilo kanske? 2? Ja, den tuschar lite på 2 där. Nej men vad fan, det där är alltså... Jättefin. Ja, alltså när vi har släppt i den. Så att jag menar, de här fiskarna är ju kul att jaga också. Alltså, absolut. Det är ju det liksom. Man får inte glömma bort att fiske är så mycket mer, eller abborrefiske är så mycket mer än att dra liksom kilosfiskar, och man har väldigt kul med sånt där också. Jag menar vissa tävlingar vi har kört så kan sådana där fiskar vara så här, yes! Ja, men det är ju, jag har alltid varit lite sådär, du vet ju hur det kan vara, framförallt med fiskeda när man tävlar. Ja. Eller så är man ju många gånger, man jagar stora fiskar. Och då tenderar det många gånger till att du har inte så mycket pet, du har inte så mycket hugg. Det händer inte så mycket under längre perioder. Det är svårt att vara på tårna hela tiden. Ja. Man får verkligen jobba med sig själv. Ja. Och då är det ganska skönt att få... Nej, jag såg att du brände. Ja. Då är det ganska skönt att få en fisk här och där. För hugget är ju detsamma. Ja. Det är ju sen du märker, är den stor eller inte. Ja. Och det hjälper till att liksom tro på det man gör. Och hålla fokus uppe. Ja, precis. Nej, och jag tror att vi som jobbar med det också, ibland går man blind på just det här att man i stort sett så försöker man ju fånga då fina fiskar nästan alltid. Ja. Det blir som en inre stress också. Och att få göra det, som du var inne på, kanske bara ut med en polare eller med någon som inte har samma det här tok. Det kan vara lugnande liksom, att komma bort från jobbet. Många som jobbar och sliter och så får man komma iväg, rymma lite hemifrån och ändå ha jävligt kul ute. Det är någonting som en annan behöver lära sig mer, att coola ner liksom. Ja, men det är ju lite grann, du som är en gammal hockeyspelare, det är ju som att du ska bara spela matcher. Ja. Alltså det gäller bara 100% hela tiden. Ja. Du har aldrig en träning. Du kan aldrig garva med polarna och lagkompisarna, utan det är ju bara match som gäller. Frågan hur länge man pallar. Hur länge man pallar det, ja. Det här har ju varit extremt märkligt år. Ja. Med corona och allt skit som det innebär. Och då märker man ju att många börjar hitta tillbaks och många får upp ett intresse för att men jag har inte kunnat åka utomlands, och vi har många kunder som har kommit in som jag fiskade för 100 år sedan med min farfar, jag skulle behöva något spö.
Och så är de tillbaka i butiken och kommer tillbaka och du ser den här glädjen. Ja, exakt. Det är magiskt. Det är inte okej det här. Gädda. Ja, nej. Minus. You wish. Fasiken alltså. Nej! Jo då. Nej. Oh, varför? Ja. Sluta. Gädda. Nej, den är på. Det är en liten. Brax. Gös. Åh, hej! Grattis, det var roligt. Kul att jag fick vara med. Du släppte in mig i matchen där. Jag kände att jag öppnade dörren där på att missa massa hugg. Jaha, jag hånglas med fiskarna. En efterlängtad. Och sen den klassiska Go get grandma. Oj! Var var grandma här i båten någonstans? Jag hoppas inte. De äter ju inte dem. Du, den här är bättre Pelle. Är den det? Ska jag vara med och ta den? Om inte det är gädda. Nej, så mycket bättre var den inte. Nej, den var inte bättre. Okej. Okej. Leader touch, jag vill bara säga det. Ja, den är nog ändå okej alltså. Fin. Ja, visst vet du. Sörmländsk riddare. De är jättefina. Så mycket kräfta i sjön. Ja, det är det. Det är mycket kräftor här. Ni ser det. Grym. Vackra fiskar. Och få ett. Fan. Ska vi byta ställe, hörni? Jag säger så här, med tanke på att du satt där i båten. Ja. Satt där vid min ratt. Ja. Gick in på lodet och började döpa massa vyer till dina egna namn och grejer. Så det känns som att jag har inte så mycket att säga till om. Nej, det har du inte. När du hälsar på hos folk, tar du sig kontrollen till tvn och börjar göra egna kanallistor. Passa frugan. Och sånt. Ja, nej, fan. Vad ni än gör, bjud in till herrn Pelle. Alltså jag är den ödmjukaste som finns. Sure. Kan inte du berätta, vad döpte du den här vin på mitt lods till? Pelle King. Ja. Sjukt ödmjukt. Där ja! Nu! Det är godkänt. Riktigt godkänt mothugg. Tack för det. Decent size. Den där är fin. Nu har du en kilo. Har du den eller? Tror jag nästan. Har du den eller? Jag har den. Du, det tog inte... 40-plussare där. Det tog inte så lång tid för dig att leverera vad du har lovat. Det där är en sargad krigare. Sargad krigare. Du, den är 43. Wow. Magi! Ja, vad säger vi? Vi ska inte bråka med den och väga den, men vad säger vi? Säger vi kilot eller? Vi säger 43 skulle jag säga. Nästan prick. Kanske lite under. Eller närmare 700 säger vi. 700. 650. Ja. Nej, men vi säger 9 hektar. Ja, du har inte levererat upp på ditt löfte. Nej. Vi Den tar är en större. inte... Men en jättefin fisk ju. Ja, 40 vacker. fiskar är fina. Vacker. Blade jig. Fungerar alldeles utmärkt. Spana in det. Nu finns det lite fisk där nere kan jag säga. Det kom ju 83 efter. Såg du det? Gjorde du det? Ja. Ja, hörni, vi bytte spot. Här står det lite mindre fiskar. Men det står fisk här. Det var ju de här du drog fram åt mig.
Liten. Hej då. Jag visste inte att vertikalfiske var tillåtet. Det är ändå, tycker jag, rätt kul med abborrefiske att det finns så många... Alltså man får fiska så olika. På vår och höst är det mycket jiggfiske. Och under sommartiden kör man, i alla fall hos oss i sjöarna, lite mer hårdbete och just blade jigs. Och sen så kommer liksom, så man får verkligen fiska sönder sig själv på jigg på våren. Så kommer sommaren, då får man fiska sönder sig på hårdbeten. Så man nästan längtar då till hösten att fan, nu är det dags. Nu får man jigga igen liksom. Så det är charm med lite olika tekniker också. Och där är det en abborre som jagar. Kolla ryggarna, kolla ryggarna. Fan vad sjukt. Ja, de är överallt nu. Det är inga stora, men... Och kolla, den ligger... Men där, ja. Bättre eller? Vad händer? Är det lika nu eller? Jag tror det. Jävligt sjukt. Vi såg precis bredvid båten så var det några abborrar som satte fart efter några löjer och jagade upp dem. Det var någon som var lite skadad där. Så det var bara att kasta ut och fiska blade-jiggen i ytan. En fin. Får gå tillbaka. Hej då! Den här planen med att sluta fiska och se om du klipper en gädda och börjar gå bakåt. Den har du släppt nu. Lite så. Lite så stressad nu faktiskt. Jag vet ju att jag kommer ta en gädda. Du har ju hållit mig på halster. Jag har ju frågat dig 3-4 gånger. Vad är det där för någonting? För betesväska, låda, ja, portfölj. Vad är det för någonting? Ja, jag ska inte hålla det längre. Nej, nu får du veva upp och visa. För att jag är sjukt nyfiken. Man kollar ju väldigt mycket på produkter och på sådana grejer som kan tilltala abborrefiskare. Satt och kollade lite på YouTube-klipp, man kollade lite på Scott Martin, en grym bassfiskare, och någonstans där så såg jag att han gjorde lite reklam för en beteslåda. Och då väcktes mitt intresse också på den här beteslådan. Den är lite unik och det är en låda som vi har tagit en prover på nu och har faktiskt fått distributionen i Skandinavien och även i Frankrike, Tyskland och Holland. Vilket är lite ballt. Nu pratar vi box. Inte den här, det är inte väskan som sådan utan... Hela deras sortiment på de här grejerna. Och jag ska visa er vad det är för någonting. Och det är lite speciellt. Här har vi då ett boxsystem från Tack Logic. Och själva systemet och lådorna kallas för Lurlock. De vann iCast 2018 på den här idén. Och lådorna ser ut som några andra märken vi har här som är populära. Det som är speciellt med de här lådorna är att vi abborrefiskare har ju väldigt mycket olika hårdbeten. Och vi har terminal tackle, alltså bullets, vi har dropshot-vikter. Problemet som jag har, eller vi har jiggskallar och krokar överallt. Det är att hålla ordning på våra grejer. Man åker båt, det vågar och det skumpar och hoppar. Ja, även gäddfiskare åker runt mera så. I de här lådorna så har vi någonting som kallas för Tack Logic då, och det är den här gällen. Så i lådorna så sitter det en gäll. Oj, den är ju... Och det finns ju de här lådorna med foam idag. Där vi har en foam i botten där man kan stoppa ner krokar så att allting hänger på plats. Efter ett tag vet man att den här foamen den blir sönder, går trasigt, den släpper, den håller liksom inte samma. Det här gället är ungefär samma sak. Det håller betet på plats. Så betet kommer alltid ligga på sin plats.
i lådan. Du har inte det här med att krokarna fastnar. Hur många gånger har vi inte suttit och tagit upp ett bete så har man 4 stycken och så sitter man och skakar. Absolut. Det är tävling, man är stressad och liksom krokarna går i varandra och blir slöa. Det här gör att du får liksom kontroll över dina grejer. Du har dem på plats, du kan enkelt ta upp, byta, lägga ner. Hur bra sitter de? De sitter jättebra. Jag ska visa. De är på plats. Tävlingar, man åker i vågor. Alltså de ligger där, du har ordning på dina grejer. Och vi vet ju, vi av våra fiskare är väldigt, man vill ha ordning och reda i sina lådor. Och här har du det. Gället, det är alltså lifetime. Det är alltså garanterad lifetime hållbarhet på klebet. Och det man kan vara med om det är till exempel om du är ute och fiskar nu, vi har en vår och det är lite löv och skit i luften. Skulle den här stå här och så skulle vi få ner barr eller vi skulle få ner någonting i det. Då kan du alltså ta ur dina beten, ta en diskhon, såpa vatten, tvätta rent det, ställa den upp och ner i diskhon. Sen dagen efteråt så är det kletigt och klibbigt igen. Så det tappar aldrig klibbigheten. Där har du en slimlåda och den här lådan har du där har du liksom inga avdelare. Så här har vi DK5 från Lurfans, ett av mina favoritbeten i år. Vi fiskat otroligt bra på. Och de finns i alla olika utföranden. Det här är en lite mer slimlåda. Så där har du inga avdelare. Så där kan du liksom bygga dina system själv. Hur du vill bygga. Om man vill ha kanske några jerkbaits, några popper och sådär. Nu har jag turen att kunna ha bara med EK5. Men fina lådor. Och så jag menar vi kan göra så här. Jakob, du väger kanske 85. Nu är du snäll. Ja. Det gör jag inte kan jag säga. Hur många gånger ligger det inte en låda så där i båten? Ställ dig på den. De går inte sönder heller. Otroligt bra hållbarhet. Om man råkar trampa snett en båt och trampa på en sån här också så går de inte sönder. Så en fantastisk låda. Det är riktigt schysst. Så man kan köpa dem. Den här lådan är ju då gjord för den här sizen. Och det finns lådor för alla storlekar. Det finns large, medium och small. Okay. Så du kan ha en sån här till alla storlekar. Om du vill ha en med bara liksom jigskallar och lite bullets, weights och dropshot-vikter och jigskallar. Så kan man ha med sig olika sådana här. Man kan kommer köpa de här som ett kit också. Troligtvis kommer det ligga på ungefär 12,99 något sånt där. Då får man en hel låda och så får man även alla boxar. Okay. Men du kommer att köpa. Så överkomligt ändå? Ja, jag tycker det. Alltså, det är viktigt att ha ordning. Så jag tror att det är en överkomlig peng. Snyggt. Så den tycker ni ska kolla in på Iga. Den kommer finnas. Den kommer finnas. Jag lovar. Vad gör du när du inte spelar eller tittar på hockey eller fiskar och jobbar? Försöker ju umgås med min familj. Sen tycker jag att det är lite löjligt roligt med dataspel också. Är det så? Japp. Jag har... jag spelade väl rätt när jag var yngre. Så det tycker jag kan vara kul ibland. Nu har man ju blivit äldre så nu spelar man absolut inte lika mycket. Men man har några gamla polare som håller på och spelar allt möjligt sådär liksom. Så kanske när gumman vill kolla på Brother liksom, Big Brother eller så. då väljer jag något annat. Det kan det vara kul att spela. Det har ju hänt så jävla mycket på den. Från när en annan började liksom, Nintendo 8-bitars liksom nu. Nej, så det är lite kul. Men nej, alltså man hinner inte med så mycket. Det är det. Man jobbar ju, man lever ju fiske på något sätt. Och det är nästan 24/7 liksom. Och det blir lite så. Ja. Det är där som jag kan tycka spela är jätteroligt. Ja. Men det är liksom, tiden finns ju inte där. Nej, men det är väl så. Sen försöka umgås lite med vänner och så, men det är också så här 2 barn och det nu känns det som att det nästan är fiske och lite familj då. Och lite försök till motion. Hur gamla är man? Bobby är 4, fyller 5 i november. Och sen har jag då en dotter som är 8. Okay. Och jag menar, det har ju dragit igång nu med
fotboll, hockey. Och min dotter tycker inte, eller hon tycker hockey är lite kul, men hon är inte jättebiten på det liksom. Det är lite skridskoskola på henne fortfarande. Har det varit så länge. Så. Men jag tror den där lilla terroristen man har hemma, han tycker ju hockey då är lite roligare. Okay. Så där kommer det nog bli ishallshäng framöver. Och det har man väl ingenting emot. Nähä, om vi ska ta och käka. Passa på nu när det ändå är så jävla dött. Vad tänker ni? Hur tänker ni? We can do that. Lunch jag menar. Ja, det var så lite så. Trevligt och mysigt var det. Och gott. Eller hur? Korv är ju sjukt underskattat. Det är det. Och du hade ju rätt i din analys med att ut tidigt. Ja. För att morgonen kan vara hätsänkande och segna till sig. Yes. Jag är inte jättenöjd med den när jag ställde klockan igår kväll. Man brukar säga det när man ska upp och göra annat. Jobba eller vanligt sen. Då är det ännu jobbigare att gå upp. Ja, men det sägs så här, när man ställer klockan på 04 någonting, då är det tidigt. Då är det tidigt, ja. Då är det jäkligt. Då är det för tidigt. Någonting som har varit väldigt populärt år som har kommit, det är också fiske med näddskallar. En form av stand-up-skalle som ser ut så. Så till skillnad från en vanlig skalle så är den rund och platt fram till. Vilket får att när du får den på botten så blir ju betet stående. Om du tacklar med en mask eller om du tacklar med en liten tjädjigg eller vad du nu vill, en liten kräftimitation också. Och det, oftast så har de här finns om man kollar på amerikanska marknaden så finns de i väldigt finesse-style-vikter. Liksom det är 3,5 grams, 5 grams, 7 grams. Vi valde att göra, vi släppte dem våra nu under sommaren här, våra egna i bly då. Och vi valde att addera 10 grams på det just för att kunna fiska kanske då lite djupare och lite snabbare och ändå ha kontakt med grejerna. Så det ska bli väldigt intressant att se nu när höstfisket kommer hur många som kommer ha bra på de här finesse-skallarna. För det är väldigt, oftast har man lite mindre krok, man kör 1-0, 2-0 så att det är inte så stora krokar på dem. Men det kan vara sjukt effektivt med något som är helt dött, som en mask som är 7 cm, 5 cm, så bara är som en liten stump. Sådana har vi sett. Det hugger stora fiskar på sånt också, som inte ger så mycket rörelse ifrån sig. Så ett tips är att testa det fisket. Speciellt kanske en sån här dag när det är lite trögt. Då kanske de inte vill ha så mycket rörelse på jiggarna. Nej, hörru, vi ska inte lägga så mycket tid på det här. Bättre att hitta löjstimmen. Jag tror de håller sig runt det. Jag såg bara gräs här. Det brukar vara, men nu såg det var rätt sterilt. Det var stor, du ser väl ingenting i ytan heller här. Så att det är nog bättre att åka ut och kolla lite några andra spottar. Vi startar Storrovan och så ska vi åka ner till lite mera stenområde. Nice! Visst vet du! Nice bruk! Visst vet du! Nej, jo. Skeden började gå så jag bara, jag sumpar den. Oh! Den vill inte. Oh! Den vill inte. Solid! Kolla fin den är. Ja, en jättefin fisk. Fina ränder alltså. Yeah! Min är bra mycket mindre än din i alla fall. Är det så?
Hej kompis. Hej. Jaha, du gick för det lilla stimmet med de små. Lillebrus. Lillbrus. Ja. Hej då med dig. Men vi hittar dem i alla fall till slut. Magiskt. Magiskt. Men det som är rätt nice med blade-jiggen, för någonting vi har märkt, så är det att den har sållat så jävla bra. Alltså det attraherar de lite större liksom. Och det är ju... Det vill man ju hitta något bete som man verkligen kan försöka skala bort lite. Man får ju såklart några mindre också, men man får alltid någon bättre på blade-jigs. Du vet vad jag tänkte att du skulle berätta om? Vi var inne lite lätt på det tidigare, men det är ju första gången jag fiskar med nya abborrförmansspön som du har tagit fram. Yes. Som känns fruktansvärt sköna. Det är ju trots allt landat sedan 43 på dem redan. Liksom, tänker jag. Ja. Hur var tanken? Vad är det vi har i händerna? Ja, idén kom ju såklart från dig och för ni som arrangerar det här, att vi skulle ta fram ett abborrespö som ändå har min karaktär som jag har på spön, fast ändå kunna tilltala lite fler folk och så. Och det jag vet är, alltså de jag har pratat med butikerna från Abborrefemman, jag har ju pratat runt lite och snackat lite med både Upplev och lite sådär och tagit in lite sådär, hur tycker ni? Och som jag sa där, många har ju tyckt att mina sweet sticks har varit schyssta. Bra aktion och lite kralligare spön liksom, för abborrefiske så. Så haspelvarianten, den du och jag inte fiskar med nu, den är i en 7-4. Sweet sticken är en 7-6. Det som vi har gjort där är att vi har gjort ett lite kortare bakhandtag generellt, alltså mot vad vi har haft på 7-6 i haspel. Den ser ut så här. Ja. Och alltså, jag tycker det är jävligt kul med spön, och det är många som just nu har lite problem med bakhandtag och alltså, att det ska vara i vägen. Men det man inte ska glömma, det är att bakhandtag har ju mycket med balans att göra. Alltså hur du balanserar, hur du ska stå och fiska en hel dag, att det inte blir framtungt och så. Men jag tycker att vi har hittat en bra balans, speciellt då när du tar spöet utan rulle så kan en del spön upplevas framtunga. Men när du får på en rulle, det är ju så man fiskar. Just det. Och det är då ska balansen ligga rätt. Och det tycker jag vi har fått på den. En rapp klinga, rätt snabb aktion fram i toppen då. Så ett bra jiggfiskespö för att jigga och köra det på. Sen har vi ju den som vi håller i. Och det är ju en 6-8. Ett castingspö, alltså ett multispö. Och där är ju tanken att kunna fiska de här betena som vi ska använda i abborrefemman. Vibrationsbeten, DK5, alltså Super Rattlesnake, de som vi kommer köra där. Och även kanske jigga lite mer. Jag står och jiggar med det nu liksom. Så att man kan ha lite variation. Men inte ett för långt spö som du kan hålla ner mot vattnet. Och inte liksom doppa spöet om man twitchar hem ett jerkbait eller något sånt. Och den har lite då djupare aktion. Lite så att man liksom inte får spöet att gå med när du tar hem de här. Så att betena får röra sig som de ska i vattnet då. Så jag är faktiskt personligt nöjd. Jag är jättefina. Ja. Alltså det är ju jättesköna i handen. Nu har jag mest fiskat med spinnspöet. Ja. Som känns helt magiskt. Skönt att drilla på den. Känns som att det är väldigt, väldigt schyssta komponenter. Och jag gillar att det är väldigt, väldigt stilrent. Klassiskt med i visa. För de här kommer ju dyka upp. När kommer de dyka upp? Mässan. Om det blir mässa. Där någonstans så kommer de dyka upp. Så våren egentligen. Våren, sommaren. Så egentligen när ni ser abborrefemman, då finns ju spöna ute. När ni ser det här så har ni sannolikt någonting att längta till. Ett par månader. Ett par månader, ja. Så att spana in dem. Här ett tips. Yes. Den var fin. Bra Pelle. Ask. De är så fina. Så röda och fina.
Nuttig då. Du är så tulle. Ja, nu hämtar du mamma. Så. Bam! På riktigt alltså. Jag blev lite rädd. Måste jag arbeta upp det här nu. Lite orolig vart jag där faktiskt. Åh, stackars liten. Du är så glad för din skull. Nej, det är jag inte. Men vad sa vi att det står? Det sa vi inte. För det är ingen som håller räkningen. Men får man räkna sådana här små? Eftersom jag är en ärlig person, hade jag räknat en sån? Jajamensan. Sluta. Jag är så stressad, jag kan inte knipa. Men jag har ju känsla i det här när jag spöt i alla fall. När man känner de här små snutskorna. Hinner jag ta en till innan? Alltså, vi jobbade så otroligt mycket i båten på Perch Pro att inte säga fish on. Jag vill inte ha fish on. Jag säger... Vad sa du? Fish on! Rekord! Ja! Nej! Bättre. Eller bättre. Bäst på den här spotten. Det var ju inte den här, kan jag inte säga. Oj, oj, oj. Titta där. Ja. Helt okej. Alltså roligt fiske. Ja, det hade jag sett fish on. Japp, så. Det är fjolårskalvar. Nej, vi gör så här. Vi tar några kast till här. Så du kan få komma fatt kanske lite. Sen kan vi åka till ett annat ställe. Jag vet inte om det är någon talang jag har, men jag kan få trevliga människor bli sjukt otrevliga väldigt fort. Det är fortfarande inte den här utlovade kilofisken. Nej, Vi nedgraderade den förra till 900 gram. vi gjorde det. Det är ju en gris som saknas. Eller hur? Mm. Det är det. Det är på riktigt alltså. Utskåpad. Så känner jag mig just nu. Den här tog långt ut i kastet. Det är inte någon stor. Men decent size. En liten rackare. Mycket zombie perch över dem, har du tänkt på? Ja, det är det faktiskt. Vad är planerna för framtiden då? Var tar Bite Oblique vägen? Ja, alltså alltså vi försöker ju nu att kanske satsa lite mer också på utlandet. Mm. Jag hade ju faktiskt innan corona slog till så hade jag fyra butiker i Finland som jag hade bokat möte med och skulle åka och träffa. Mm. Och de var skitintresserade och taggade liksom så. Men det blev ju aldrig av med corona. Nej. Så det var ju redan tanken i år att vi skulle ta den. Det steget. Ja, det steget. Ja. Nej, och sen så med lite produktioner och sånt att försöka nå ut till Europa då. Mm. Kanske få sälja några butiker och sådär då. Men framförallt också göra det bra i Sverige. Mm. Att liksom kanske, det finns ju flera butiker som har hört av sig under sommaren och velat köpt in oss. Men jag har backat på några just för att man vill ju faktiskt också kunna hålla lager till de butikerna som man kör med idag. Mm. Så framtiden är väl svår, men det är väl liksom att försöka vara med lite mer produktioner och fortsätta utveckla. Det finns otroligt mycket som inte finns i Sverige som finns liksom, som man kan ta inspiration från utlandet. Just det. Men ta fram lite coola nya beten och vi har faktiskt
kan jag säga nu också, till nästa år så kommer vi släppa 2 riktigt innovativa nya jigmodeller. Okej. Som jag har gjort tillsammans med David, med skinnet. Jag har väl kommit med idéer och han har karvat mina idéer. Sen har vi skickat ner dem och skannat in dem och håller på med moldrarna nu. Vi väntar på att få dem så vi kan göra prover till hösten. Okej. Så det gäller att ligga på liksom. Ta fram nya heta grejer. Folk vill ha nyheter liksom. Så det kommer nya grejer. Sen kommer vi komma lite med, vi släppte ju vårt multipack i år med jigskallar i olika vikter men samma krokstorlek. Som sålde jättebra och jag var lite så här halvskeptisk till att sådana grejer skulle funka. Men jag menar när man är, ska inte säga nybörjare, men man vill fylla upp en låda. Man vet att man använder en kanske en 8, 9, 10 cm jigg. Men man vill ha lite olika vikter på dem. Så det var ju jättetilltalande för jättemånga liksom, att få en 4-0 i 5, 7, 10, 15. Och till ett vettigt pris. Så lite sådana idéer funderar jag på. Lite så här kit-aktiga. Jag tror man måste... är schysst. Ja. Man måste ju få in fiskaren på att testa alla de här grejerna som faktiskt funkar. Alltså kanske nekofiske och vi har Texas och Carolina fiske. Det finns ju massa kit till det, men kanske lägga ner någon krok också. Alltså göra färdiga... Göra det enkelt. Göra det enkelt liksom, för dem att testa på det liksom. Så det är väl i framtiden. Och sen trumma på. Var med i lite produktioner och sådär som vi sa. Hänga på jiggar. Hänga på jiggar och dricka kaffe. Bjuda på bullar. Du är välkommen här som helst. Ja. Tiden har gått. Den har verkligen gått snabbt. Och vädret nu fantastiskt. Alldeles nyss så var det kallt. Och sen så var det fantastiskt. Och det är lite märkligt. Men vad säger du, sista kastet? Ja, det är väl du ska få chansen att dra en 44 tänker jag. Ja. Så det vore bra att göra det nu för att last chance. Då ska vi ta en utåt här. Ja, jag ska lägga mig precis bredvid dig. Fy fan. Ifall att. Men vi har haft alltså vi har haft fisk ju. Nej, magiskt då. Ja. Magiskt då. Sjukt fina abborrar här, jag älskar färgerna. Ja. En fin fick vi. Eller vi fick flera fina, men 43 kan man ju inte klaga på. Nej, det är en fin fisk. Men det är ju så här ibland, och speciellt kanske sådana här tider. Ja, men vi har ju alltså, en hel del... Ja. Du, det var några stycken efter det. Den här är störst idag. Den där är bra. Du skämtar. Sista kastet. Det här är intressant. Kabam! Det här är intressant. Ja. Jag tror att den är större än 43. Det är den garanterat. Ja. Det är den garanterat. 42. Men jag har stängd mun nu. Ja. Jag hade öppen mun. Den är bara 40. Ja. Och fast den väger ju säkert 3 hektar mer än vad min gjorde. Ja, 42 var det då. Ja. Bra gubbe. Ja. En fin var det i alla fall. Magiskt. Magiskt. Ja, det där var ju typiskt sånt som vi pratade om. Fiska hela vägen in till båten och så under båten. Pitch. Nej, jag hade verkligen hoppats och trott att den var 44 plus. För det hade varit så härligt. En härlig avslutning på allting. Eller hur? Ska vi släppa tillbaka den? Do it. Let him go. Nu tycker jag vi åker och käkar lite. Eller hur? Är du, tack som fan. Ja. Grymt kul att ha dig med i båten. Det har varit grymt kul. Det får vi göra om. Det tycker jag absolut. Ja, vi bor ju 10 minuter ifrån varandra, ja. Så att vi inte fiskar mer ihop, det är ju ett under. Ett under, ja. Men det ska vi se till att ändra på. Supertack för att ni kollade, som sagt var. Ni får haka på när vi åker och käkar lite grann. Men prenumerera på YouTube-kanalen, följ oss på Instagram och Facebook. Allt det här vanliga som ni har hört 100 gånger förut.
Kommentera gärna om ni tycker att det vi gör är kul. Och kommentera vad ni vill se, vilka ni vill träffa, vilka ni vill lära känna. Så är det inte omöjligt att vi gör så. Skitfiske, ha det bra!